Hvorfor ønsker du å være med på denne turnéen? Først og fremst for at det verkar vara en väldigt rolig turné och väldigt bra koncept och en kul grej och bra för mig som artist också för att man får träffa mycket fans och det är jättebra innan jag kommer tillbaka med egna konsert. Men också såklart för att det är ett väldigt viktigt budskap i allt det här med cancer som man stödjer. Jag har haft mycket cancer i min familj så att personligen för mig känns det skönt. Det är som att man rensar själen lite när man gör en sån här grej och det är jätteskönt. Har du varit med på något liknande tidigare? På utendörskonserter sån? Ja ja, utomhuskonserter har man ju hur mycket som helst, men inte på vintern. Så att det är lite different. Man får ta på sig lite mer kläder, men jag dansar ändå så mycket så att jag kommer bli varm då. Vad får vi höra av dig på turnén? Vilka låter? Jag är inte helt hundra än, men det kommer såklart komma Harder Than Fire såklart och Marching som är de singlarna som spelats i Norge. Jag önskar att jag kunde göra Imagine, men det finns ingen tjej som kan sjunga med mig den här gången. Vad är ju Tone ledig då? I don't know. Och sen så blir det två låtar till och vi får se vilka det blir. Tack så mycket, lycka till. Tack så mycket. Absolut.